Oj! Vad hittar du? Jag gillar inte riktigt vatten. Nej. Han fick inte tag på det så lätt. Men han är inte så förtjust i att hoppa i det som alla kattdjur. De är inte så förtjusta i att bada just. Fast om jag hade varit här länge skulle jag gilla att bada. Då skulle jag se mig. Meow.
There. Oh. Cute. Beep, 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 beep. Monkey business. Ellis. Ja, men det var ju för att hon skulle få mat.
Yes, now we're leaving the park and we had a fun day today.